Tjena Marcus Nyman och välkomna till ett nytt spel här som jag hade tänkt testa. Och det är Super Mario Maker. Det här var ett spel som jag inte var alls exalterad över först. Tyckte faktiskt stod ganska tråkigt ut först. Förstod inte riktigt meningen med det. Och det kändes lite som att typ Nintendo hade fått slut på idéer så att de gjorde ett Mario Maker så att folk kan göra sina egna banor istället. Men det visade sig vara väldigt kul. Även fall det fortfarande har några negativa delar av det. Ja, och jag kommer självklart visa dem också. Jag har spelat en del, jag har spelat tillräckligt mycket för att låsa upp alla saker som existerar i det. Därav ska vi gå in på Create först. Så helt enkelt för er som inte vet, det här är ett ställe, eller ett spel där du kan göra Mario-banor i princip. Och nu har jag fått nya notifications. View! Ja, två stycken spelare har spelat min Chorus Dirt Towers. Och tre people has played the Chorus Airship Express. Oh yeah! Så jag har gjort några banor, jag kommer ta och visa dem alldeles strax också. Det är ganska simpla banor, men jag har gjort dem för att låsa upp grejer. Så just här har vi Mario, han flyger runt här. Så det här är liksom no-clip i princip nu. Och det här är banan som finns. Och här inne så kan du ta och dra runt grejer. Och ni ser det lite annorlunda än vad jag ser det. Jag ser det liksom på min touchpad i princip. För att Wii U har ju en touchpad och spelet är till Wii U. Så att du i princip skapar allting med touchpaden via touch bara. Så att så han håller, eller så hon håller handen där, så håller jag handen nu. Typ exakt, bara att jag har lite grövre hand. lite mer sår på henne och men man kan byta den där. Så vi kan byta den till olika änder och tassar. Kishe! Vi kan också byta den till olika tassar. Den här tror jag är en hund, va? Eller är det fortfarande en katt? Jag är inte säker. Det kan vara åt andra hållet också, om du skulle vilja. Eftersom jag är på den här så borde jag ju ta den. Du kan också ha Mario-hand. Och du kan ha lite olika grejer. Här är bara en liten hand, ifall du nu... Sen, den här handen är den jag ser på min gamepad hela tiden. Så just nu ser det ut som på gamepaden. Kanske borde ha den bara för visningssyfte. Men helt enkelt, du kan göra banor här. Du har massa saker här uppe du kan lägga ut. Du kan lägga ut såna här och... Ja, i princip bygga upp allting här. Medan den autotunar musik till här. Så om vi tar och spränger den här. Med Reset Rocket. Bredvid Reset Rocket har vi Undo Dog. Som nosar lite där nere. Så den här ska vi ta bort. Bort med den här. Okej, okay, så det mest basic är bara att vi tar mark. Drar ut lite mark. Här har vi lite mark. Vi tar och gör lite så här. Så där, jättefint. Här uppe har vi en pipe. Den här kan vi göra längre om vi skulle vilja det. Vi kan också rotera den om vi skulle vilja det. Men det vill vi inte göra. Så där har vi en pipe och här ska vi ha lite en sån här. Med en sån här i. Bara tar den här och lägger den i den så kommer den komma i. Vi kan spela banan exakt när som helst och testa banan hur den är. Så just nu är den på det här sättet. Och ja, ni ser att det är väldigt, väldigt... straightforward. Vi kan lägga ut fiender. Vi kan se nu liksom hur jag hoppat. Så till exempel om vi skulle gjort så här. Vi är uppe och vi bara... vi kollar hur långt man kan hoppa där. Så visst är det väldigt lätt sätt att bara tänka att okej, vi kommer komma hit bort med den där farten. Så vi tar och lägger en grej där borta. Och så går vi hit bort igen och testar ut det om vi kommer klara det. Så... Och vi klarar det, perfekt. Så på så sätt är det väldigt lätt att liksom avgöra liksom hur man ska mäta hopp och såna här grejer. Och vad vi med? Vi har fiender, vi kan lägga ut dem självklart. Vi har såna här som kan bränna sönder från Mario Bros 3. Jag tror inte de finns i Mario World. Och det är också en sak som är ganska coolt med det här spelet. Just att saker som inte finns i vissa spel finns i andra spel här. Så att, nu har inte jag berättat det redan, men... Här uppe i hörnet så har vi alla spel du kan göra här av. Så att vi kan välja Super Mario Bros. U. Och då är helt plötsligt ändrar den till det. Vi kan... nu ska vi se hur ser den ut där. Ja, den ser ut på det sättet. Okej. Vi kan ändra till Super Mario Bros. Så här ser det ut där. Och vi kan ändra till Super Mario Bros. 3. Och det är härifrån de här grejerna kommer ifrån egentligen. Och genom att det går att ändra genom olika teman och så här grejer som Mario Bros. U och så här grejer, då har de gjort objekt som inte finns i de andra. Så att både den här finns inte i något annat förutom trean, tror jag inte. Och sen har vi till exempel
Om vi går in här så har vi... vad är det vi har? Till exempel de här. Finns inte heller den här versionen så vitt jag vet. Jo, jo, det finns nog liknande. Men jag tror inte det är just den här som finns. Den finns definitivt inte i typ Super Mario Bros. Där finns den inte. Men nu finns den där på grund av att du ska kunna göra den där. Samma sak som den här grejer. Jag tror inte heller finns Mario Bros. Typ pilar. Såna här grejer. Det finns väldigt mycket. Typ den här. Den finns ju inte. Booten. Den finns bara i Super Mario Bros. 3. Och har antagligen bara funnits i Super Mario Bros. 3. Om jag inte har helt fel. Men nu finns den också i Super Mario Bros. Men däremot gör jag om det här till till exempel Super Mario World. Så kommer inte den vara booten längre. Utan nu kommer den istället vara Yoshi. Så nu har vi en Yoshi där istället. Så lite saker är lite ändrade. Och vissa, de flesta saker finns i båda olika packen. Här är alla saker du kan bygga i princip. Så allting ändras här beroende på vilket pack vi har. Vi kan se hur det ser ut nu. Just nu är det Super Mario World-stil. Byter vi till Super Mario Bros. Så kommer allt det här vara i Super Mario Bros-stil istället. Och man kan göra liksom dörrar som leder till varandra och såna här grejer. Den här dörren kan leda till den här dörren och så vidare. Och du kan till och med göra sub-areas. Och drar jag Mario till ett rör så kan han gå ner i det röret och komma till en sub-area. Och här kan vi lägga ut var han ska komma ut någonstans. Och då helt enkelt så kan du skapa en annan värld med ett annat tema. Som är en sub-world. Så går du ner i ett rör så kan du komma ner hit till typ under vatten. Allt möjligt här. Och samma sak i den vanliga stället. I det vanliga stället här. Så kan du också ändra självklart ifall du vill att det ska vara dag. Ifall du vill att det ska vara underground. Ifall du vill att det ska vara under vatten. Ifall du vill att det ska vara ghost. Och ifall du vill att... Ghost finns till exempel inte i vanliga Mario Bros heller. Så de här blocken också skapar det till här. Vi har också... ship. Det finns inte heller i vanliga Super Mario Bros. Också en grej som är skapad. Och castle. Och det här finns i det vanliga Mario Bros definitivt. Så lite saker är jäkligt grymt att det finns på samma sätt. Men vissa saker är också lite dåliga att det har ändrats. Till exempel vi har i New Super Mario Bros. U så finns det väldigt mycket plattformar som inte existerar. Du kan inte göra plattformar som är diagonala till exempel. Utan det du har att jobba på är i princip bara det här. Du kan liksom inte göra en diagonal väg. Du måste göra en, i så fall liksom en trappa upp så här. Du kan inte göra heller de här roterande plattformarna och såna här grejer. Jag vet inte, du kanske kan göra den här... Jag menar, det finns en sån här. Men jag tror inte du kan göra en vinglande sån. Vilket också finns i New Super Mario Bros. Ganska ofta. Så den här vinglar ingenting. Den är bara helt still. Så man är lite begränsad beroende på vilken värld man har, om man säger. Och de tidigare världarna, eller de tidigare teman, eller de tidigare spelarna rätt sagt borde jag säga, de har oftast fått fler grejer. Och de senaste, som till exempel Super Mario Bros. U, har fått mindre grejer bara för att de har haft så mycket från början som inte de andra spelarna har haft. Och ifall de skulle haft de sakerna och du ändrar tema så skulle det inte gått ifall det vore så. Så nu har de fixat till alla de här grejerna i de här temana istället. Så Super Mario... Ja, just det, Super Mario Bros. Hade faktiskt sån. Ja, alla har faktiskt haft de svamparna. Andra saker du kan göra är att du kan ändra tiden. Hur lång tid du ska ha på dig att klara banan. Du kan välja ifall det ska vara en autoscroller. En väldigt snabb, en mitten eller en långsam en. Du kan också välja hur lång banan ska vara. Och samma sak där. Teman gör också att målet ser annorlunda ut. Så Mario Bros 3 har självklart sin flaggpåle. Super Mario Bros 3 har den här grejen där man bara hoppar på en sån här grej. Super Mario World har den här konstiga grejen. Det är lite konstigt här är att du kan inte klara banan genom att bara gå igenom den här grejen. Utan du måste faktiskt nudda den. Du måste nudda den där grejen i mitten. Och för er som vet så i Super Mario Bros eller i Super Mario World rätt sagt, så ifall du landar på den där grejen den saken i mitten där som åker upp och ner, så får du en poäng. Och den poängen gör ingen skillnad i det här spelet överhuvudtaget. Så att den är bara för att vinna spelet. Och om jag inte ser fel så är också de här två grejerna för långt ifrån varandra. De ska inte vara så långt ifrån varandra. Om jag inte minns helt fel. Jag tycker det ser jättekonstigt när de är ett helt block ifrån varandra.
Det ska säkert vara för att det liksom ska matcha bättre, men jag tycker det ser konstigt ut. Förutom det så har vi ljudeffekter. Det är en ny grej som har kommit. Du kan lägga ut ljudeffekter överallt. Du kan till och med skapa en egen ljudeffekt. Så... Så nu har vi den ljudeffekten här. Så vi kan lägga ut. Bästa ljudeffekten. Men helt enkelt, lägger du ut en ljudeffekt så här och du spelar. Så när du hoppar här. Så kommer den ljudeffekten skapas. Du kan också lägga ljudeffekter i grejer. Inte just där kanske. Men till exempel där ser vi att vi la en i Mario. Så jag vet inte riktigt vad som händer om du lägger den i Mario. Men lägger du den i typ Yoshi till exempel. Då blir det liksom, så borde jag ta Yoshi. Eller nej, den, precis när han kom fram gjorde den istället. Okej. Okay. Jag har inte testat så mycket med ljudeffekter faktiskt. Men det är en ny sak också som inte har funnits i spelen innan. Sen efter det har vi new save, load. Efter att ha sparat den så kan du ladda upp videon, eller ladda upp grejen. Och det här är bara ett suddy. Så, jag hade tänkt gå ut och tänkt gå in på Course World, vilket är stället där alla laddar upp sina banor. Och här finns det miljarder banor. Och det är här själva spelet startar, skulle jag lite sagt. Det finns 100 Mario Challenge som är... I princip, du får 100 liv på dig att klara 16 banor. Och de här 16 banorna är helt random. Förutom i svårighetsgrad. Så om jag kör den, så... Vi skulle kunna köra den faktiskt. Så i Easy så är det 8 banor tror jag. I Normal så är det 16 banor. Och i Expert då är det 16 banor. Men Expert, jag tror den är avgör så att en bana har en liksom en play och clear ratio. Så desto fler som har klarat banan, desto lättare anses den vara. Så då hamnar den på Easy. Är det mindre som klarar banan, självklart, så hamnar den på normal. Och ifall det är en svår bana som nästan ingen har klarat, så hamnar den på expert. Så att det är ändå avgörande liksom vad du väljer. Det är inte helt random utan den kollar faktiskt. Så vi kör en easy här. Vi tar new game och det är 8 spel. Det borde ta ungefär tiden som vi har på oss. Och nu får vi se att Princess Peach is in trouble. Oh shit, nej. Goombasen tar Princess Peach. Oh nej, oh nej, help. Helt, åh nej. Nu måste vi rädda prinsessan. Har vi gjort det i något annat spel? Ah, jag är inte säker. Här har vi alla 100 rubbar. Just nu ska vi ta en. Så han tar vi. Han ser jättefin ut. Vi tar honom. Awesome heter den här banan och Will har gjort den. Så nu ska vi se. Jag har spelat alla de här spelen som liksom är det gjort av. Så att jag får typ nostalgi av varenda grej som sker. Jag gillar det här Mario U nog minst, skulle jag ha sagt. Men nej, det här var inte en så svår bana. För det är det skrupp där, vad hade det för mening? En annan sak jag inte riktigt förstått än heller är ifall du tar ett liv, en one-up. Man kan lägga in en one-up i en level. Men den gör ingenting. Du får inte en extra gubbe. Överhuvudtaget, bara för att så kan de inte göra. För att om du har 100 liv och du sen spelar en bana som är lätt, där någon har lagt in 1000 liv på ett ställe, det bara fungerar inte. Så de har inte gjort att man får livet, utan det är bara ingenting. Det är liksom bara score i princip. Så jag ser inte riktigt någon mening med det heller. Samma sak. När du spelar de här banorna, då kan du vara van nästan med att saker saker kommer ha mycket fiender i sig. Just de här vanliga banorna här nu som vi spelar. Wow, okej. Okay. Typ en sån här. En question mark box. Nästan helt säker att den har fiende i sig. I nästan varenda ställe. Och där kunde jag inte ens ta mig vidare för att jag hade ingen sån grej. Så ser man alla andra ta självmord där. Det är när du ser de X:en komma fram. Då är det någon som har dött där. Så man kan se vad folk har dött på din bana i princip. Så har du gjort en bana så kommer man kunna se liksom vart personer har dött på den. Så att du kan fixa till det istället. Så att du slipper ha det som problem.
den ner här. Drar upp hit. Ta med han här. Kan kasta han där så att han tar bort allt det här. Någonting säger mig att det var det som var tänkt. Och nu ska vi klara oss levande upp här. Det gjorde vi inte. Men, vi har den här. Så. Ja, yeah. Ah, vi är här. Oh yeah. Mario time. Course clear. New Super Mario Smash Breaks. Tredje banan. Nu är det Super Mario Bros. Ettan. Jag tycker det är kul att just med det här spelet så har det gjort att vad heter det? Mindre personer, inte mindre personer, alltså unga personer har också fått ögonen upp för just typ Super Mario Bros till exempel. Bara för att det nu ligger i Mario Maker. Så, oh shit! Jag är en stor Mario! Jag kunde inte göra så mycket mer. Jo, jag kan förstöra dem här. Aj! Jag trodde jag skulle vara en stor för Mario. Oh! Aha. Nej, men jag tycker det är kul att folk kommer ju få upp ögonen för just det här gamla spelet också. För att antagligen var det inte, alltså jättemånga av er, eftersom jag vet att jag har en ganska ung publik, så är det ju ganska lågt att säga att det är antagligen någorlunda många av er inte har spelat det här spelet innan. Eller Mario, Super Mario Bros. Inte just Mario Maker, utan Super Mario Bros. Som är det temat som var förut. Det här spelet däremot har nog fler spelat Super Mario World. Men jag tycker det är kul att folk kommer få upp ögonen för det andra spelet igen. Så att det kommer bli nostalgi av Mario Maker och inte av liksom inte av av det riktiga spelet liksom. Ah, nu är det inte. Okej. Så det tycker jag är en ganska kul grej ändå. Det betyder att jag skulle kunna köra typ ifall det här blir jättepopulärt, det här Super Mario Maker, vilket so far liksom verkar det ha blivit väldigt populärt, så kommer jag typ kunna köra en Let's Play på typ Super Mario Bros 1 liksom, och folk kommer bara, oh, det känner jag igen från Mario Maker. Men att det egentligen är det riktiga spel liksom. Åh, oh, de vill att vi ska ha sån, okej. Nu ska vi se. Fan ner! Man kan få det kället på sitt huvud så att det blir en källmätt. Oh yeah. De här snubbarna finns inte heller i Super Mario World, eller Super Mario Bros. New Super Mario Bros. U. Det är väldigt krångligt liksom. Bara. Okej, här. Oh yeah! Oh, jag behövde inte den överhuvudtaget. Jag använder inte någonting. Dang it! Okej, okay, ska vi ta och kolla vad lite svåra banor kan se ut? Eller hur lite svåra banor kan se ut? Vi kan spela mina banor förresten! Jag har mina banor här! Haha! Så här finns makers och vi har courses. Så att du kan söka helt liksom fritt i princip. Förutom det att du måste ha en skitlång jäkla kod och den kan, nej, ni kan inte se den på skärmen, men det är helt enkelt en 16-siffrig lång kod med både siffror och bokstäver som du måste skriva in för att söka på någon. Så till exempel den här banan som vi har här, ID för den här är här nere och det är den koden som du måste skriva in för att söka på den här banan. Efter att ha sökt på banan dock så kommer du komma in på den här snubbens profil och där inne så kan du hitta alla andras banor. Så till exempel om du vill hitta mina banor, så går vi bak, vi går till minus där som är mig. Här är banorna jag har laddat upp. Det är 3 stycken. Och går vi in på den senaste här då, Airship Express. Så kan ni se där nere mitt ID där. Så om ni skriver in det ID:t och söker på det. Så kommer ni få fram den här vyn specifikt. Så att då kommer ni bara kunna scrolla ner och se mina andra banor och spela om skulle vilja. Så ni behöver liksom inte den här banans ID för att kunna spela, eller för att kunna hitta den första. Du behöver bara någon av dem. Och ifall ni klickar på en liten
en liten ikon här uppe i hörnet som jag inte finns just nu bara för att jag är inne på mig själv. Om jag går in på till exempel den här snubben. Jag vill gå in på skaparen. Om jag går in på skaparen så ser ni att det finns ett litet hjärta uppe i hörnet där. Och då kan man followa folk där. Så då kan jag se liksom när den personen gör mer banor i princip. Så. Vi går in på min. Och vi går in på, vi kan ta den första banan här jag gjorde. Inte jättebra bana, det är bara en snabb liten parkourbana jag gjorde. Och det är Marcus som har gjort den och det är parkour. Så därför heter den Parkus. Jättebra namn jag vet. Men ja, jag är ganska för parkour. Så att jag gillar banan som behöver parkour men inte för, är för svåra. Så den här banan har jag gjort. Wow, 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 wow. Sådär, jag klarade första. Oh yeah, jag är grym. Inte någon som spelat den här banan än har klarat den. Så nu får gärna försöka klara den om du vill. Så yes, vi trycker på exit där. Och vi kommer tillbaka till här. Så ni ser där nere i hörnet. Ser ni här nere om ni kan se det. Nej, nere i vänster hörnet. Jag kan inte klicka där tyvärr. Där står det clear rate. Så 0 av 48 pers som har spelat den här banan har klarat den. Så 48 stycken har testat att spela den, men 0 stycken har klarat den. Helt enkelt betyder det kort och gott att jag är bättre än 48 pers. Nej, det måste inte betyda det. Det kan hända att de har tröttnat på banan. Det kan hända liksom, ja, massa grejer kan det vara. Men det är fortfarande ingen annan som har klarat den än jag. Sen har vi Dirt Towers. Den här gjorde jag lite för att den här är 4 av 10 som har klarat, så att den är mycket lättare. Definitivt mycket lättare. Den här banan gjorde jag på grund av att försöka låsa upp mer. För att du måste bygga banor för att låsa upp banor. Så ja. Det här temat är ett av de första temana man får. Så därför var jag tvungen att göra det i ett av de här temana. Jag hatar att jag gjort det så här. Så hoppa upp. Hoppa upp kanten. Hoppa hit. Ner här. Upp på den här. Där upp. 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 Ska man ta den här hit bort. Ta den här så länge. Kasta den ner där. Så att man kommer ner där. Så när du kommer ner hit. Så kan du ta den här. Oh yeah. It's a me Mario. Oh! Vilken save. Okej. Walljumps fungerar lite annorlunda i det här spelet jämfört med i många andra spel. Fungerar likadant som i de vanliga Super Mario-spelen, men just i Super Mario överhuvudtaget så fungerar walljumps väldigt konstigt. Oftast är det att du ska hoppa liksom när du nuddar en vägg, men här är det inte att du ska hoppa när du nuddar en vägg, utan du ska trycka dig mot väggen, och om du släpper tangenten innan du hoppar, då kommer han falla. Så att du måste hoppa mot kanten, släppa mot väggen-knappen innan du hoppar, eller efter att hoppa med det. Inte innan, vilket du gör i de andra spelen oftast. Så här är väl klart att den är. Yeah! It's a me, Mario! Mario time! Jag är bäst! Nej, men det där är min andra bana som jag gjorde för att låsa upp grejer. Och nu kommer min tredje bana som jag också gjorde för att låsa upp grejer. Och nu är äntligen jag låst upp allting. Så nu kan jag göra de banor jag vill göra. Den här är lite av en bana jag vill göra. Men det är inte helt exakt så jag vill göra. Så... Här tar vi den här snubben, tar den där. Vi får upp här, det är Super Mario Bros 3 temat, ser ni. Vi kommer upp här, det är en autoscroller så vi måste vara snabb. Och så hoppar vi ner hit. Tar den här. Kastar han över dit bort. För medan vi går hit bort. Och tar den här. Så kan vi ta den här snubben. Hoppa hit, slå ut han där medan han har dödat alla fiender som var här från början. Och sen kan vi ganska lugnt gå igenom det här. Hoppa upp på den här. Hoppa upp hit. Ta det här extra livet som jag sa innan. Inte göra ett skit. Hoppa upp på den här. Försök hoppa ut där. Det där fungerar lite annorlunda än vad det gör i originalspelet. Men det fungerar. Så hoppar vi till det här flygskeppet. Ta med den här. Så vi kan slå ut den där. Så vi ändå kan ta coinsen. Jag vet inte vad vi behöver coins till heller egentligen. Så det är ingen idé att ta dem heller. Jag är lite osäker på vad det var som liksom är. Faktiskt har någon idé att ta. Här finns i alla fall en svamp som vi kanske vill ha. Och så kan vi hoppa till det här stället som har 3 stora kanoner som de har en köttätare i.
Den här kan vi ta också och slå där. Sen tar vi upp det här skalet igen. Låter den flyga ner där så att den tar ut alla fiender som ligger på den här vägen. Ta den igen. Hoppa upp hit, kasta ner den dit. Här finns det lite easter egg, man ska hoppa upp hit. Ta den här och ta den där. Så kan vi komma ner hit. Och gå rakt in i den där. Sen kan vi kasta den. Inte hit bort. Det finns massa fiender. Så vi kan skippa det genom att hoppa över här. Hit upp. Ta massa coins här också. Och liv och allting möjligt. Yeah, yeah, yeah. Jag behöver inte gå och röra ner det. Sen hoppar vi ner hit. Dörren där. Sen är det lite såna här. Till slutet av banan. Så vi hoppar här. Och yeah! Så vi klarar det! Woo! Så det där var min bana Airship Express. Så vill ni spela så, ja, så fanns koden här innan. Det finns också på skärmen just nu. Och så kan man se liksom play info och hur mycket jag har spelat här. Jag har en medalj, jag vet inte ens vad den medaljen gör för att det står ingenting på den. Jag kan inte klicka på den heller. Så jag har ingen aning vad den medaljen gör. Jag har spelat normal clear en gång på 100 Mario Challenge. Och play history är att jag har kört 115 courses. Timed play, times played 309 gånger. Nej, va? Lives lost 262. Okej. Jag uploadar 3 banor. Jag kommer nog att uploada mer banor. Ni får gärna skriva i kommentarerna ifall ni vill att jag ska göra liksom en video per bana jag laddar upp. Så att ni vet när de kommer upp eller så vidare. Jag kommer antagligen göra mycket mer banor. För det är kul att göra banor. Ja, det är kul vad folk skriver om barn och grejer. Man kan få kommentarer på barn och sådana grejer. Så till exempel den här snubben och han har inga kommentarer just nu. Här har vi en annan barn. Inga kommentarer just nu. Det här är ju barnar som... jag tror att om man har stjärnat är nog de som kommer upp på featured. Eller... Nej, kanske de inte gör star ranking där. Nej, det här är bara de som är de bästa barnen i världen. Och det är Automatic Mario. Så vi kan testa på kören. Det här är en av de automatiska banorna. För att Automatic Mario har varit en grej sedan många, många år tillbaka. Och nu när folk självklart kan göra såna här grejer liksom bara rakt direkt i spelet, så har det självklart dragit ännu mer. Förr var det oftast ROM hacks och såna här grejer som gjorde såna här grejer. Men nu är det helt enkelt en grej i Mario Maker istället. Så väldigt många såna här banor finns det i Mario Maker. Där man inte behöver göra någonting. Jag ska inte ens nudda liksom grejen. Jag vet, det ser inte ut som Mario längre. Kissehänder som liksom slår en. Oh yeah! Jag klarar banan! Det är så jävla grymt. Det var det svåraste banan jag någonsin var med om och ändå klarar den. Hur lätt som helst. Awesome! Yep. Okej. Jag gillar att den mest upprankade banan som existerar i hela Mario Maker just nu är en bana du inte ens behöver spela. men det var jävligt bra, så jag tänker ranka upp den och skriva jättebra kommentarer. Nej, men, i alla fall, det här är Mario Maker. Jag tycker det är skitkul. Jag tycker det är synd att vissa av de elementen inte finns. Typ Super Mario Bros. U har väldigt mycket mer plattformar och roliga grejer än vad som finns i det här spelet, vilket jag tycker är lite synd. Men de flesta, typ Super Mario Bros. 1, har nog allting som existerar i det här spelet, skulle jag nog gissa på. Super Mario World har de flesta grejerna, och Super Mario Bros. 3 har också de flesta grejerna, om inte allt. Det är bara nästan Super Mario, New Super Mario Bros. U som faktiskt har suffrat lite av att bli en maker, eller vad man säger. Och de flesta banor är inte gjorda i New Super Mario Bros. U heller, antagligen på grund av det. Det ser bara lite konstigt ut när det är block i ett sånt fint 3D liksom. Men i alla fall, tack för att ni kollade.
Får gärna köra mina banor. Och ni får gärna skriva om ni vill att jag ska göra fler banor. För att, ja, det är kul att göra banor. Men vi hörs nästa gång. Så ha det bra, hej då. Jag kan börja gå också med höger musknapp. Det stod inte i kontrollen ens. Hålla in höger så. Jävlar, den där sprängs mycket.